Odla, greja, dona. Kura, dona. Fixa dona. Hej Elin Ek. Hej. En ny bok. There is no limit. Nej, just det. Men lite så. Hej Leia och Linus säger vi också. Hej. Du har skrivit en bok, jag höll på att säga Grynet. Jag ber om ursäkt för det. Ja, Elin, som heter Jag grejar, alltså finns jag. Ja. Precis. Djupt filosofiskt. Ja, den anspelar ju på Descartes. Jag grejer, eller jag tänker, alltså finns jag. Ja, precis. Men det är ju, man tänker ju aldrig så bra som när man grejar. Ah. Så. Sen så tycker jag att jag har ju gjort den här boken för 12-13-åriga killar och tjejer. Mm. För jag tycker att det är, så här, det är en sån fantastisk ålder. Man har så otroligt mycket kreativitet och man går ifrån den här pärlplatta åldern som man kallar för till att börja kunna göra saker som är på riktigt. Och motoriken sitter där och fantasin är bara helt sprudlande. Mm. Så jag har gjort en bok med tips på vad man kan göra när man har tråkigt. Ja, vad är på riktigt i den här åldern? Vad finns det för tips? Ja, till exempel här. Men, har ni gjort det någon gång att ni har råkat tvätta en ylletröja lite för varmt? Det brukar bli så stor. Ja, precis. Och det är världens roligaste material att jobba med. Så den, man bara klipper upp. Här har jag sytt då ett paddfodral. Så här. Sätt på lite, sånt. Det är lite på riktigt. Ja. Här, de här är ju svindyra. Jag vet inte om ni har köpt såna här i affären någon gång. Nej. Det är grytunderlägg. Ja. Det här är superenkelt att göra. Det är ull som man stoppar in i en nylonstrumpbyxa. Och så knyter man åt. Och så stoppar man in lite till. Och så knyter man åt. Och så stoppar man in det i tvättmaskinen. Och så kör man det på 60 grader. Så tar man ut dem. Och så syr man ihop. Och så blir det något bra för alltså, kan det bli en matta också. Man kan men du har rent empiriskt, du har kommit, har liksom, eller hur kom du på det här? Alltså, do-it-yourself-världen är ju enorm. Sen har man ju kompisar och man har idéer och man testar olika saker. Och jag använder mycket grejer som jag har liksom hemma. Sen gillar ju jag sånt här korsstygn. Jag håller upp. Ja, korsstygn på plast? Ja, det där är alltså ett mobilskal som är perforerat. Och så har du gjort, men vad har du gjort det med? Nej, du har gjort jag det har med. Jag har broderat det. Ja, det har du faktiskt. Ja, det är ju tråd. Så om man tror att man hatar att brodera och korsstygn så titta. Så har man ingen aning. Jag måste höra med Leia och Linus. Vad gör ni för någonting? Jag håller på med ett fingervrickat armband med ett t-shirtgarn som jag gjorde hemma. Alltså alla du har ju gjort det hemma förut. Så att, ja. Ja, alla har ju gamla t-shirtar hemma. Och det är världens bästa grejer material. Man kan väva mattor och man kan göra... Nu gör hon såna här coola armband. Ja. Och vad gör du för någonting? En armstickad halsduk av vanligt garn bara. Få se. Ja. Armstickad. Okay, håll upp den för dig. Det är liksom så inga här, stickor utan bara hela kroppen som exakt. Verktyg. Sen kommer den bli så här sen. Precis, här men är jag en färdig. Den är ju superhärlig. Den här skulle passa dig, Peter. Tack har du provat mycket. Att göra den här förut? Ja, men jag håller upp, jag är nästan när jag håller på med att göra en... Men brukar ni greja mycket hemma? Mm, ganska. Du gör ganska mycket. Kan inte du visa Leia ditt dagbokskåp där som du har gjort? För allting har ju inte med tyg och så att göra. Ja, visst är den varm och skön? Den var väldigt varm. Och den är snygg. Den ser helt hipp ut. Vadå för en gångs skull? Nej då, ja, faktiskt. Tack så mycket. Ungefär en halvtimme att göra en sån där. Är det en sån? Mm, så första dag kan jag bara tipsa alla en armstickad halsduk. Som man har gjort själv. Vad var det du skulle visa Leia? Ja, det är ett... dagboksskåp. Ja. Och jag hittar inte nyckeln till låset så jag måste ha det öppet. Ja, men det är okej. Vi tänkte spraya en silvrig men den fästes inte på det här. Det är därför den är lite så här. Och den är snygg som det. Öppna den för att visa. Och sen satte vi in en bild för botten var väldigt... Du visar väl det? Och det är Justin Bieber. Ja, Justin Bieber upp och ner. Är det en idol eller? Ja. Ja, ja. Ja, men då går det ju bra att ha honom där i botten på lådan. Det är ju det som är så himla bra när man gör saker själv. Att man kan liksom stoppa in sina idoler. Här är min favorit, jag måste bara visa den. Hur har du gjort den? Jag har du bara har... broderat. Du har broderat igen. På världens tråkigaste skor. Du har broderat igen? Ja, så det är bara svart tråd och guldtråd och nål. Den där skulle du kunna sälja tillsammans med Zlatan. Kanske skulle få 1% av dojan. Ja, ja, men den där skulle vilken unge som helst vilja ha, kan jag tänka mig. Ja, inte bara unge, tror jag. Nej. Men du, vilka saker behövs för att kunna greja? Alltså, jag har utgått från ganska mycket grejer som man kanske har liggande hemma. Som till exempel en sån här gammal tröja som är maläten eller så. Ja. Vissa saker behöver man... kanske köpa till. Men till exempel att göra en sån här ögonmask. Det är ju bara två små tygbitar och lite, vad heter det? Resår. Och sen har jag broderat på den. Mm. Och den här armstickningen, det är ju också bara ett tjockt garn. Eller som Leias fingervirkade där, att det är t-shirtar. Så att jag har försökt utgå från
saker som man helt enkelt har hemma. Ja. Är den så pass detaljerad så att man lämnar den till sin 12-13-åring så fixar den det här och man själv måste stå och laga mat? Ja, gud ja. Verkligen. Jag har ju skrivit den för 12-13-åringar, men jag skulle säga att från 9 och uppåt så funkar det jättebra. Kul att ni kom förbi och visade och tipsade. Fortsätt gärna med det där så kan jag få med mig den som fast avslut sen. Det vore väl toppen. Stackars. Tack så mycket.